Hallå, det är Ida. Vad är det, Hailey? Vad har hänt? Jag pratade med Vincent och frågade om han ville gå ut. Jaha, vad sa han då? Sa han nej? Han sa att han inte kände samma sak och sen slutade han skriva. Fan, Hailey, förlåt, det är mitt fel. Nej. Nej, det är inte ditt fel. Jag klarar mig. Vill du snacka om det? Nej. Nej, det är bra. Det är säkert. Ja. Mamma? Pappa, är ni hemma? Jag skulle vara på bio.